Välkommen ska ni vara till Fjällstugans Tippa toppen, och nu drar det igång på allvar. Plattformen är uppe, det är alltså www.fjallstugan.tv. Där går ni in och registrerar dig, och sen då så klickar du in på att tippa toppen, och så då väljer du eventet, det vill säga som i helgen så är det damernas störtlopp och herrarnas storslalom vi ska tippa. Välj event, börja skriva in namnet, klicka i, registrera, så är du med och tävlar om att vinna en resa till världscupfinalerna i Cortina. Och som hjälp på traven så har vi ju den eminenta, jag tänkte säga juryn, det är ni väl inte. Ni är väl orakel allihopa. Men vi ska ta och kolla här på vad vi tror först och främst. På lördag så är det ju damernas störtlopp, och Hans, vem har du valt ut som segrare egentligen? Jag tänker Val d'Isère, det kan vara lite mörkt, svängigt. Jag tänker Schmidhofer. Andra plats tänker jag Wyckoff Lee, för jag tänker så här, Holtman nu i Courchevel ger lite efterdyningar på hon vill också visa. Hon har åkt fort hela tiden i Lake Louise och allting, så att hon är i form. Gorgia har också fått lite vind i seglarna efter Val d'Isère. Super-G. Lisa, du har ju varit i Val d'Isère. Vem borde det här passa bäst, tycker du? Ja, jag tror på Gorgia. Det är lite, det är jättemycket glid uppe, lätt parti, och sen svänger det på, men det är ändå lätt, och jag tänker att Gorgia kommer bomba på. Du ger förtroende till Vajraten då? Hon är inlett ganska svagt. Ja, men jag tror att hon är förbannad nu. Hon är riktigt förbannad, så att hon kommer gå på lite gammal rutin och ladda på. Så jag tror ändå hon kommer steppa upp. Hargin är den som har Gisin på sin topp 5. Ja, men det är lite hjärta. Jag känner bara, jag måste in där. Jag vill ha henne på pallen. Lycka till med det. Men så får vi se. Jag vet inte om det är en backe som passar henne, men hon presserar lite överallt. Men annars där Gorgia kände jag kunde passa, som ni säger. Ja, Rebensburg, Schifrin är det vi pratar om. Det här är kanske ett felval. Jag är osäker på om hon kör. Man vet ju aldrig. Nej, vet inte. Men tänkte att eftersom det är lite mer teknisk, och sen som vi sa hade den fått indikationer från mamman där när hon smsade att hon ska köra. Och även agenten här ringde oss att hon... Nej, men jag tror det där är mitt tipp. Får se. Ja, det blir bra. Ja, det är lite spretigt typ ändå. Och det ska ju sägas det att själva tippa toppen stänger ju nu 60 minuter innan race, Hans. Bra. Så det här, ja, jag gillar inte det här. Nu gissar vi. Vi vill ju ha lite feedback från träningen. Det här är liksom vad magkänslan säger någonstans. Ja. Så att vi har lyssnat på din feedback. Så har vi 60 minuter innan race, då, då stänger vi kranarna. Men här är i alla fall en indikation på hur vi tänker. Ja. Och med tanke på mitt track record så kan ni kolla till höger och så kör ni copy-paste och så kör vi. Kolla inte på rad Lisa. Inte? Jag ligger sist, va? Men någonting... Men du är revanschsugen, har jag hört. Ja. Det var en svag första omgång. Jag tror på den här. Ja, då tippar jag med hjärtat. Ah, okay. Det är det. Nu är det hjärna. Nu är det hjärna. Nothing but the brain. Ja. Vi ska ta och kolla på storslalom i Alta Badia. Och vi ser Hargin här. Yes. Kristoffer Kempintro, Kranjek, Fövre och sen tror jag Olsson. Jag hade velat sett Olsson ännu högre, men jag vill inte bränna pallen bara för att jag bettar han på pall. Så Lisa Jinx, han är där. Men annars känns det som Kristoffer känner börjar komma igång. Också, jag ångrar mig lite kanske där med Pintro, han såg ut att vara i form nu. Men den är svårtippad. Jag hade velat haft någon italienare. Det är en back genom åren där italienare har presterat. Det är ingen riktigt där nu, men typ har velat slängt in Blardone eller Cepati eller... Nej, men det är alltid kul. Det är vart backar de gillar. Men det är där, ja. Ingen man i mölg. Nej, det jag sa, han är inte, han är inte riktigt där. Han, även om man vill så är han inte där. Liksom. Och Hans, jag måste ge cred ändå för... Det var du som hade T-Ford. Yes! Det var, ändå, han, det var inte på rätt plats. Nej. Men det var strångt att plocka upp han. Precis. Han åker fort. Mm. Sen... jag har för mig att han har varit ganska bra i allt. Jag tänker att mittenpartiet, hur jag ser han åker där. Jag tänker, ja... Jag tror han har bra självförtroende också från just när han fick liksom bara utöka och spöa Kristoffersson och de här. Mm. Sen tror jag inte att han kommer att räcka till i den här backen. Nej. För det är en av det som Mattias sa också, det är andra snöförhållanden. Det här är mer brutalitet så att säga. Än i... Får jag slänga in? Jag har satt ju ändå så här, man bara borde, som han åkte i Bio Creek, och han åkte även bra i Sölden. Man borde ha med en på topp 5, tror jag. Mm. Men då tänkte jag den här, du vet,
man har vunnit. Han är nöjd. Det är nej, inte nöjd, men det är omställningen. Tidsomställning. Alla tänker så här, nu ska han leverera. Han ska vinna. Alltså, eller så här, för han åkte så pass bra. Mm. Därför tänkte jag så här, han är sexa. Men då har man egentligen... Och så ligger det naturligtvis. Mm. Jag kom på det också, vi har inte annonserat den som vann förra veckan. Det var Josefin som återigen, back to back. Hon vann ju Drämmen för 2 veckor sedan och nu så vann hon farträkten. Hon var ensam på, jag tror det var 20 poäng. Mm. Så att nu får vi baske mig steppa upp. Ja. Men jag tänker så här, att för där hade vi ju Noel. Många av oss hade Noel med. Ja. Många som, även de som bettade via Instagram och även jag. Jag tänkte Noel, hemmabacke, det här är klart. Mm. Och en sån som gick under radarn i BB Creek eftersom han körde ur var ju Marco Åder, Matt-Lisa. Mm. Han är högst upp på din lista. Ja, jag tror stenhårt på han faktiskt. Jag är lite chockad att ingen av er har med en. Nej, men det var ju i Alta Badia Odermatt slog igenom lite där för 2 år sedan var det. Mm. När han åkte typ ledde i... Låg 2 eller något, men körde ur andra. Nej, jag tror stenhårt på han. Mm. Vunnit super-gen där. Ja. Självförtroende på topp. Laddad. Det är ingen dum. Alltså, nej, jag tror... Engelberg kill också. har du ingången där också? Marco, men du har inte han topp 5. Då måste han vara ohet då. Nej, men... Ja, jag missar han. Ja, det är lite... Tänk om man ser det här. Mattias. Ja, men jag ber om ursäkt. Jag tycker det är vaket av Lisa. Men missar han lite på grund av urkörningen i BB Creek. Mm. Och vill ha 50 poäng som är min roll där till höger. Det är någonting med den här stolen. Man blir dryg på en gång. Ja, precis. Liksom. Men du, det är en bra rad. Mm. Den är, alltså, det är svårt. Alltså, egentligen, GS sista åren har varit enkel pall, tycker jag. Ja. Det är lite omkastning nu. Och det har kommit in fler som är uppe där och nosar, så det gör det svårare. Men det ska bli kul att se vem som... Jag slänger ett litet tips på Haugen, ja. Men nu kommer du igen, Hans. Ja, men jag bara säger. Ja, det är bara... Mm. Ja. Nej. Jo. Men isigt, vet du. Han sitter bak där och bara karvar runt här. Stark. Men för att bara nämna som din femma, Ted. Den tycker jag var intressant att se åkningen som han har. Oh. Det börjar hända grejer där och det är kul. Jag tror han är lite mer skadefri och det är ju en av hans... Det är hans backe. Ja. Alltså, så. Mm. Luke Winters-effekten fortsätter. Ja. Härligt. Det är spännande. Det återstår att se. På lördag och söndag så har vi alltså svaret på hur det hela slutar. Så glöm inte... fjällstugan.tv. In och regga ditt lag så är vi med och tävlar om en upplevelse i Cortina av världsklass när världscupavslutningen ska avgöras. Tack för att ni har tittat och ha en riktigt trevlig jul, så hörs vi igen den 27 december. Hej!